Det var en gång en flicka som skulle sova över hos sin mormor. Och på natten vaknade hon av att hon var kissnödig. Så hon går upp ur sängen och ner för trappan till nedervåningen där toaletten var. När hon kommer ner får hon syn på en grön hand som ligger några meter ifrån henne. Vettskrämd rusar hon upp för trappen till mormors sovrum. Mormor, mormor, det ligger en grön hand på nedervåningen. Mormor säger åt flickan att hon bara drömt och att hon ska gå och lägga sig igen. Flickan behöver fortfarande gå på toaletten, så hon går bort till trappen igen. Men ser handen ligga halvvägs upp till övervåningen. Mormor, mormor, det ligger en grön hand i trappan. Mormor blir arg, säger åt flickan att sluta upp med dumheten och gå och lägga sig. Flickan ger upp och går till trappen igen och ser ingen grön hand den här gången. Hon går ner och kissar, och när hon kommer upp till sitt rum igen så ser hon till sin fasa att handen ligger på täcket. Mormor, mormor, det ligger en grön hand på mitt täcke! Mormor bestämmer sig egentligen för att följa med flickan och titta. Men hon kan inte se någon grön hand på hennes täcke. Ser du nu, flicka lilla? Det var bara en inbillning. Mormor stoppar om flickan och går och lägger sig. Och på morgonen så vaknar mormor som vanligt och gör i ordning frukost. Men när hon går in till flickans rum så är flickan försvunnen. Och på huvudkudden där flickan skulle ha legat ligger den gröna handen. Mormor slänger handen i soptunnan, men dagen efter så ligger den återigen på flickans huvudkudde. Då går hon över till grannen som är en präst och berättar allt som har hänt. Och prästen säger att hon ska elda upp handen och sen gräva ner askan. Mormor följer hans råd och eldar upp handen, men bestämmer sig för att vänta till morgondagen med att gräva ner den, eftersom att det har blivit sent och mörkret har börjat falla. Och nästa morgon så går grannen över till mormors hus för att se hur det hade gått. Och upptäcker att mormor